Hej och välkommen till Datorguiden. I den här videon visar jag hur du installerar en datorfläkt och vilka fläktar som är vanligast idag och hur du ställer en fan curve i BIOS. Den här videon visar jag hur jag gör. Allt du gör på din egen dator sker på egen risk och jag ansvarar inte för eventuella skador. Steget, stänga av datorn. Börja med att stänga av datorn helt och dra ut strömkabeln. Kom också ihåg att man ska inte vara på mattor för det gör statisk elektricitet och det kan också i en liten fall stöta i moderkortet och så kan den gå sönder. Kom ihåg att sen trycka flera gånger på startknappen för att få bort ström ur moderkortet. Steg 2. Fläktstorlekar och vad som är vanligast idag. Datorfläktar finns i olika storlekar. Det vanligaste och mest populära är 120 mm och 140 mm eftersom det ger bra luftflöde och ofta är tysta. Det finns också slimfläktar som används i mindre chassin där det är som tight och smalt. Steg 3. Skillnaden mellan 3-pin och 4-pin. Fläktar kommer oftast med 3-pin eller 4-pin kontakt. En 3-pin styrs med en spänning och har enkel kontroll. En 4-pin, även kallad PWM, ger bättre kontroll över hastighet och är vanligast idag. Steg 4. Välj rätt plats för fläkten. Nu ska du välja var fläkten ska sitta i chassit. Som på bilden visar, fläkten fram suger in kall luft och fläkten bak och uppe blåser ut varm luft. När fläktar på botten ska det blåsa in kall luft. Steg 5. Kontrollera luftflödets riktning. På sidan av fläkten finns det ofta små pilar som visar luftflödets riktning. Om det inte finns pilar så luften går från den öppna sidan mot en sida med ribbor och kabel. Steg 6. Montera fläkten. Montera fläkten i chassit med skruvar och se till att det sitter stadigt och i rätt riktning. Steg 7. Koppla fläkten till moderkortet. Anslut fläktens 3-pin eller 4-pin till fläktkontakten på moderkortet. Vanliga namn är systemfan, chassifan eller CPU-fan, men oftast vill du inte connecta till din CPU-fan för det där används från fläkten från din processor, oftast till CPU-fan. Steg 8. Hur gör man en fan curve i BIOS? Nu ska vi skapa en fan curve i BIOS. Starta datorn och spam delete eller F2 för att komma in i BIOS. På vissa moderkort kan det också vara en annan knapp. Gå till fläktinställningar som kan heta fan curve, Q-fan eller smart fan eller något annat. Här ser du en kurva mellan temperaturer och fläkthastighet. En bra grundinställning är om det är låg temperatur då ska man ha låg hastighet på fläkten. Och om det är hög temperatur då ska man ha en hög hastighet på fläkten. Justera punkterna så fläkten är tyst när datorn är sval och snabbare när den blir varm. Bara inställningar och starta om datorn. Steg 9. Testa. När datorn startar kontrollera att fläkten snurrar normalt och ljudnivån känns rimlig. Det här var hur du installerar en datorfläkt och skillnaden mellan en 3 eller 4-pin och hur du ställer en fan curve i BIOS. Gilla video om den hjälpte dig och prenumerera på Datorguiden för fler enkla PC-guider. Vi ses nästa gång. Bye bye!